Här på No Life gängen cirkulerar. Här på No Life snuten patrullerar. Här på No Life räknar mina sedlar. Här på No... En bira ska vara redo när jag kommer, förstår du? Ja, har vi prospects också eller? Ja, ska jag kalla hit dem eller? Ja, alla som ska vara med på det vi ska göra nu ska hit. Klaus, skulle du kunna komma till klubbhuset? Inte Klaus. Per, har du löst allt eller? Ja, jajamän. Ja just det, vänta, nej, Klaus vill få support. Det är Roger och Ragnar, vänta. Var det någon som sa något i radion? Nej. Roger och Ragnar, ni här? Nej, de är inte vakna nu. Ja, då får vi ta supporters och så. Ja, Claes kommer hit eller? Ja, jag kommer. Jag vet inte, alltså det känns som att Linus bara kastar i väggen och torskade igen nu. Torskan igen? Ja. Fast det var mina grejer. Så jag bryr mig inte, men... Han kanske borde hålla sig borta från där. Men jag vet inte. Han får stå i baren istället. Jonas då? Vart är Jonas? Jag vet inte. Jonas, ja. Han svarar inte. Ingen av prospekten svarar. Tjena gubbar. Ja, perfekt, Roger. Ja, Roger är det. Nej, jag tror vi behöver med oss han, eller? Det kan vara bra. Ska jag komma någonstans? Ja, vart är du? Utanför... Perfekt. Jag ska bara hämta min hoj. Vi har en liten plan vi ska göra. Mm-hmm. Vi behöver det. Jag tar en vanlig kniv, jag vågar inte riskera en switch på det. Vi åker och byter om. Vi ska slå till mot stora banken. Så. Du kan hänga på oss. Stora? Ja. Absolut. Jävla spännande. Jag var lite chockad. Ja, jo, jag förstår. Men, vad ska jag för uppgift? Så jag är jävligt bra på att köra bil. Ja, men vi åker och byter om allihopa så tar vi det när vi är tillbaka. Ja, absolut. Ja, det är bra. Jävlar vilken chock. Men ja, vi kör absolut. Full fart. Ja, för fan. Roger. Förlåt, vad sa du? Har du någon snabb bil eller? Fan vad konstigt väder det här. Ja, 2 sitsig. Alltså har ni märkt det eller? Ja. Dimmigt som fan. Jag kan absolut köra. Ja, nej, men det kan vara bra att ha. Så säg bara, den som har pengarna hoppar in i min bil. Okej, ja men det är bra för vi kommer ha... Han supporten kommer stå med en lastbil. Mm. Alltså jag menar det på riktigt, jag tror jag aldrig har torskat i en biljakt. Om jag är så ärlig. Det är bra. Fan vad lång tid jag backade. Jävlar, jag är nära på flyga. Ja, alla kan. Klass, hur går det? Fan vad roligt att se ett par tomtar på motorcyklar. Vem är det kvar? Klaus. Kom igen nu Klaus. Kompis, nu får du rappa på lite. Alla sitter med motorerna på. Santa Claus, kom igen. Santa Claus. Kommer. Har vi hunnit gett ut några roller vad vi ska göra? Så, nej men. Viktigt nu att ni tankar bilarna precis innan. Ja, exakt.
då är det ju inte viktigt att den här... Vad sa du? Ska du åka härifrån eller underifrån? Nej, precis. Här åker du in. Ja. Sen kommer han stå här till höger. Där ser du. Mm. Och då backar han. Ja. Och sen bara kör jag rakt fram. Det där blir skitbra, Klaus. Ja, vi är uppe i... Och sen här så åker vi till varsitt håll. Vi åker till höger, de åker till vänster. Mm. Eller bara någon person. Vi åker och kollar bland trädgårdsjobben. Skämtar ni med eller? Jävla fucking idiot. Alltså helt ärligt. Och så fan att jag inte kan komma och fatta mina bilen. Och så bara kör den som en idiot också. Så måste jag åka och laga. Jo här. Mm, så fan ta honom. Du. Ja. Följ med mig nu. Du ska fan paya. I cash också, inget annat. Ja, vänta, jag ber om ursäkt. Jag ska ge dig pengar, vänta. Jag ger dig pengar, Bra, eller så gör vi på lätt. Vad fucking händer istället, din jävla åsna? Jag ska ge dig pengar, jag ska ge dig pengar. Han kan plocka. Ställ dig mot bilen. Jag ber om ursäkt. Men, mot? Jag hade inte huvudet. I 3. Så kommer vi ta 3 lax från dig sen för lag. Ja, ni ska få, jag ska ge er pengar, ni får 10 lax också. Bara men nu ska mig. Du hålla käften. Men varför bromsar ni? Ni höll på att köra och sen... För att det var rött! För det är rött. Parkera precis sådär liksom. Så enkelt att hoppa in. Och inte för nära varandra så hoppa in i... Så inte någon misstag bil. Frågan är, ska jag låsa den? Annars har de på mycket med den. Ja. Bra. Så, kolla telefoner och grejer från grabbar. Jag löser. Ni kan ta min mobil. Så grabbar, så säger ni inga. Det blir jättebra. Mm. Och ingen jävla hets mot snuten. Lugnt och fint. Ingen ja, det är lugnt. Jag sköter det. Det är lugnt. Bra, vi hetsar inte upp dem i onödan och så. Nej då. Håll koll på honom. Jag var. Jag var tysta. Nu jävlar blir det fan. Ja. Ni är inte hungriga eller? Nej, jag åt innan jag kom. Perfekt. Jag har mat på mig. Kan jag äta nu eller? Det kan du göra. Per! Ja? Ta en gisslan, åk och köp 2 till rosa laptops. En gisslan där inne. Okej. Okay. Vi kommer ta med oss honom. Ingen snut ska följa efter. Det kommer inte på tanken. Vi kommer inte kunna acceptera det. Inte? Nej. Vill ni att en gisslan ska dö där inne? Nej. Men det kommer krävas extrema motkrav för det. Okej. Okay. Att Joel, det är väl pick eller vad fan? Ja. Ja fan, då ska inte du förhandla, vad fan? Ja, du får ju mer än gärna ta över i sådana fall. Ja, men fan, det är ju din. Ska ni stå här och babbla med varandra eller ska vi... Ska vi gå längre in i banken eller ska vi sitta kvar här? Nej, då kommer de komma. Gör det på vägen ut i bilen, annars kommer de stå mot dig. Då skjuter de oss. Ta alla runt halsen. Nej, vi ska inte... Vad gör ni? Hej! För helvete. Ta han. Ta han, upp med händerna. Upp med händerna. Ja. Backa in i banken. Nu har de ingen val. Ja. Nu har de fan ingen val. Han... Pistolet har... Akta bakom, jag kollar bakom. Håll koll bakom. Bakom. Det är folk bakom. Någon bakom. Vi har polis som gisslan, då kan jag inte göra någonting. Ta du tassen, stopp. Polisen runt tassen. Någon tar runt tassen. Nej, mer sluta, kom in. Jag skjuter er ut.
Gisslan! Kom in för fan, jag kan inte stå här ensam. Här! Vi har polisgisslan! Vad är helvete grabbar? Ska vi lösa det här? Ja. Nej, men gå ut! Vad håller de på med? Vi kommer inte gå ut i banken, ni har tagit polismat som gisslan nu. Nu gör vi det här på det här avståndet. Det var ju ni som gick in! Sluta på andra sidan. Vad fan tror du? Så klart vi går in när ni hotar. Fan ska ni ha det? De kommer in här. Vi har inte gjort det här civiliserat, men ni vill inte gå med på vårat krav. Stå inte framför mig nu, för det... Akta bak där nu då. Ni kommer inte nära mig. Nej. Jag är bakom oss också. Alltså, det är era kollegas liv som står på spel. Lyssna på mig här nu. Jag kan skjuta dig här och nu och henne för det, men jag kommer inte göra det för igen. Ja, men då skjuter jag honom innan du är inne skjuta. Ja, backa. Håll koll bakom, håll koll bakom. Backa! Ni tar med gisslan. Ni backar. Så. Varför ska vi backa? Backa själv. Det förstår du ju. Det är eran kompis som är på spel, det är eran kollega. Jag står och snackar med dem efter förut. Okej. Okay. Jag tror inte ni vill gå på begravning, grabbar. Hur tycker du att vi ska göra det här? För helvete. De går in. De börjar gå in. Ja, skjut gisslan då. Backa, vi skjuter gisslan. För helvete, ni lyssnar inte på. Men backa! Gisslan är kvar här inne, vi har fan inte gjort något skit. Gå till gisslan, gå till gisslan. Kom backa bak och du gisslan. Gisslan, backa bak. Du grå hoodie, backa. Du backar. De är exakt utanför här, Ja, de har gått in. Gisslan, kom hit gisslan. Det är bara sekunder från då sju. Ta, håll gisslan med kniv. Knivhugg dem om de håller på. Alltså. Va? Nu är det så här, grabbar. Alltså, snälla, jag som de säger. Jag kommer skjuta den annars. För lyssna inte ett dugg på. Jag, som vill ni att gisslan ska dö, eller? För en risk för hela jävla allmänheten. Ja, alltså, jag som de säger. Alltså, vad gör ni? Vad är det jag kommer skjuta? Lyssna nu, lyssna exakt. Lyssna på gisslan. Jag kommer bli skjuten. Bra. Jävla grabbar, alltså nu får ni fan tagga ner poliserna, jag kommer fan bli skjuten. Ut! Ställ upp. Jag vill inte dö. Sluta hetsa. Ställ upp. Snälla. Jag är utanför nu. Han är utanför nu. Han kommer komma in nu. Så, backa! Backa! Backa nu. Backa, backa, backa. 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 Bra gjort, grabbar. Kolla bara så att det inte är någon här bak. Ja. Hörru du. Hur var det du satt... Ja, är ni redo med telefonen nu igen? Kniven, ja släpp han. Jävlar. Vi kommer möta på motstånd här nere. Okej. Okay. Håll dig bara in mot väggen. Ska jag vara reda på om snutna kommer inte att smälla eller? Kommer inte att smälla. Kommer det smälla något när ni gör det så kan jag säga det. Annars kommer snuta storma ifall det smäller. Det kommer smälla. Och då lär vi bara säga det eller annars tror jag kanske... Vänta. Vi går ut och säger till det. Det är kört. Lallar med mig eller? Behöver du en ny sak eller vad händer? Behöver du en till ny... Vad behöver du? Behöver du en... Jag behöver fler guld, ja. Ja, nu kan vi inte dra och köpa någon ny sak ifall... Nej, alltså, nej. Vi måste åka. Alltså, vi får säga fri passage så att vi åker. Ja. Kan du gå ut och börja... Ska vi ha ett gun i våran bil eller ska vi... Att ni tar båda? Brorsan. Nu kör vi. Vi är där tillsammans. Okay, try. Kom igen nu. Kom igen. Ja, vi går. Ja, okej. Ja, var beredd att hoppa in på vänster sida. Men. Ska vi köra? Ska vi hoppa in? Ja, grabbarna sticker på en gång. Och såklart, du går boxa på direkt. Klas är redo. Vad fan, jag har alla bil. Ja, jo. De pittar ju grejer. Ja, är du redo nu, Claes? Ja. Bra. Bra, jag kommer.
Alltså det vi måste lägga tejp bredvid varandra. Nej, det är bara mig du kommer kunna fixa nu. För att de har fått en hot. Det är bara Aldi. Okej, okay, jag backar direkt då. Just så, Enzo, kör vänster. En slut och då kan... Vad ska du? Per sa till mig att jag skulle köra vänster. Då kör jag vänster. Klas, backa. Snyggt, Klas. Bra, Klas! Jag lyckas. Jag lyckades. What the? Hoppa ur radion och så leker du bara dum. Oh, vad fan gör de? De har åkt, det är lugnt. Det där är coolt. Vi har en kopter på oss. Ja, vi är körda. Vi har två bilar efter oss. Och en helikopter. Vi har en helikopter, en hoj. Och så är det inget som jag kan... Ifall jag fixar nu, blinka höger, stäng i vänster, då jävlar. Jag byttar säkert snart. Jag är helt fel vart jag vill. Det är dubbel. Jag och Enzo behöver jävla mycket hjälp alltså. Det kanske är bättre att frigöra de som har vapen. Det är smartast. Ja då. Fan, tre bilar. Nej, men jag är på väg. Det här är lugnt. Hur fan kan de klara? Jag har aldrig sett att de klarar hoppet. Oh shit. Gör någonting galet nu. Jag vågar inte flyga sen. Nej, tre. Ja, nu har vi fan två bilar och en hoj. Grabbar, hur går det för er? Vi försöker med allt vi kan. Är de efter er? Ja, tre bilar. Som fan. Det kan vara ett jävligt dumt tag. Stanna! Varför ska vi stanna? Varför vi, alltså... Varför ska vi stanna? Det är en bra fråga. Det är inte så att bilen är trasig direkt. Tänk bara, men vi drar från banken så bara stannar vi halvvägs i jakt. Ja. Kan rikta. Skiter i om vi har ett hjul. Jag kör tills jag inte kan gå mera. Det landas. Alltså jag tror vi har det, helt ärligt. Vi behöver bara få dem att fucking krocka. Det är inte riktigt fint med fullt ring med den här. Undrar du går för Klaus? Han har inte gjort någonting. Jag dum eller? Helt ärligt. Jag tar på mig den där gubbar. Jag åker inte emot den där. Men om han springer framför vägen. Det är liksom. Det var inte det. Du är kring för polismord också nu gubbar. Vet ni ifall man kan ta ut båtar vid båthamnen? Men jag kunde inte dodgen. Alltså, nej, det tror jag inte. Du måste äga en båt. Jaha, men jetskis då? Ett jäveln är ju efter. Hyra en sån tror du? Kök, svänga av så fort du kan. Hoppa inte ut bilarna, det är dumpaste ni kan göra. Ja, jag vet, men det här, jag tror jag kan komma ner här. Här. Hur är det med dig, Klaus? Jag är hemma. Okej, vad bra. Bra. Jag vill ju ner. Kanske om du har en bil kanske kan komma och hjälpa oss. Jag har en... Jag somnade igen grabbar. Jag somnade igen här nu alltså. Nej, det är lugnt.
Feliz Navidad. Cumpleaños felicidad. Grabbar, hur går det? I want to wish you a Merry Christmas.